Men du gillar den här modellen? Ja, oh, jag är tokig nu. Alltså? Mm, ja, han är min pärla. Vad är det för någonting du åker i då? Det är en 83-årsmodell av en 2654. Ja, vad... Som jag har gjort i ordning. Ja, jag ser det. Ja. Den är ju otroligt fin i lacken. Vad har du gjort med den allt då? Jag har plockat ner lite då i detaljer och sen målat bit för bit och så plockat tillbaka. Ja. Du har liksom tagit ner den ner i minsta detaljerna? Ja, inte helt då. Nej, men att det är alla huvar och sån här och skärmar och ja. Han var fin när jag köpte den. Så att jag har stort sett bara riktat upp lite bulor. Och jag fräschade till lacken då. Sen var han i bra skick. Ja, så motormässigt har du inte behövt. Nej, inte gjort någonting. Han har gått 6000 timmar. 6000 timmar? Ja. Hur länge har du haft den själv? Jag gjorde ordningen 2012. Ja. Mm. Vad har den gått innan då? Han har gått på en bondgård i Sala. Sista tiden har han gått hos en hästbonde. Mm. Som har haft den och åkt och hämtat hö och halm och grejer då till hästarna. Vad har du den till då? Jag bara åker så här. Och leker. Du åker fina och åker lite. Ja. Mm. Ja. Ja, men vad kul. Mm. Har du andra traktorer också? Ja, den här cabben. Så har jag en Victor och en 650 till och en 430. Är det så att du tycker du är en liten traktorsamlare helt ja, enkelt? Ja, lite grann. Varför är du där då? Jag håller på med hela mitt liv. Ja. Jag ligger och mekar skogsmaskiner i 40 år. Ja. Ute i busken alla dagar. Men även jordbrukstraktorer? Ja, det började jag med. Ja. Ja. Så började jag jobba först på drabantmaskiner i Nyköping. Aha. Gick yrkesskola där då, och sen jobbade 5 år som montör. Sen har jag jobbat skogen efter det då, hela vägen ut. Ja, pensionär. Men om du skulle säga med just den här traktorn, vad är det som är så speciellt med den här traktorn? Ja, man är ju BM:s största till att börja med. Och det här är sista årsmodellen med, den 83. Så det är ju sista modellen de gjorde innan det vart Valmet då. Så det är, och sen när man, jag jobbar med 14 lite då i början. Så då, nej, men det är kul att ha. Det är lite speciellt med det här, svenskt också förstås. Men du gillar den här modellen? Ja, oh, ja, jag är tokig i den här. Alltså? Mm, ja. Han är min pärla. Ja, ja, vad härligt. Ja. Kul att hitta rätt. Mm. Det är exempelvis väldigt många fina lampor på här. Ja, nej, men jag har gjort ordning i bromsar och ja, så gjort ordning i så han är i bra skick. Ja. Ja, täta läckage och lite sådär som alltid finns på en gammal traktor då. Och sen, ja precis, täta läckage. Var det mycket sånt då? Ja, det är lite från växellåda och lite sådär. Ja. Då. Ja. Men det har du fixat? Ja, det har jag fixat. Ja. Mm. Men det här med lamporna, kan du berätta om det? Vad är det då? Varför ska det vara sådana på det? Ja, men det är min grej, jag tycker det är roligt. Och, ja, det är lite min grej. Jag har mycket lampor på både, ja, jag hade min servicebil när jag var montör och hade en massa lampor på den också. Det är LED-lampor? Ja, LED-lampor. Både ovanpå hytten där och ja. Under skärmarna? Ja. Ja, det är ju en liten rolig grej. Ja. Mm.